det var upprinnelsen till att vi kan spela på de här piporna som vi har. I deras arbete. Det är helt fantastiskt. Och Ale är äntligen här. Kommer. Det är så bra. Så jättestor applåd. Att veta precis hur han svarvade sina pipor, det är det viktigaste i världen. Och så går man in i detta. Och brände han och vad hade han för järn och hit och dit. Och vi höll på och spelade på de där sättet för tonen och så. Då fick vi tag i han från Gotland. Ja. Vem var det? Holmqvist. Nej, det var en annan. Detta. Nej, han var ju släkt. Ja, vi fick veta i alla fall att Ole Jansson hade en... Jonas i basen, byggaren. Ole Jansson och Jonas är bröder. Deras dotter levde på den tiden, Greta. I Danderyd, utanför Stockholm, bland annat på Divaxson, så jag var nära. Då plötsligt liksom alla gissningar blev plötsligt så här, ja, men vi har ju läst att han kunde bygga fioler. Ja, ni kan väl gå och titta på fiolen, så yeah. Hon. Och så går ni och öppnar en stor kista och där ligger den som han vann pris på i fiolbyggartävling. Då visste vi att Jonas i alla fall var en hyfsad byggare. Han var inte bara en dålig, utan han kunde lite grejer. Och då hade man fått telefon. Så på telefonledning från Stockholm intervjuade man en bonde uppe i Överberg. Överberg, shit. Det var Ole Jansson. Som var inspelad och de gamla trådarna fanns ju kvar som inspelning. Så plötsligt kunde vi sitta och lyssna och kan ni tänka vilken bingo när man hör honom berätta om... Ja, herr Jansson, hur gjorde ni på morgonen? Han var ni ute? Och så svarar han på mål och gubben fattar ingenting. Och han läser från sin lista. Och sen så här säger Ole Jansson, gör något med att ta fram pipe? Nej, säger Mats. Då spelar han några låtar på tråd till Stockholm obyggt, som spelas in. Så de finns ju kvar. Men det är ju ganska fantastiskt. Man lägger ett Sherlock Holmes-pussel återigen bara för njutningen av att detta är det viktigaste i världen i alla fall. Så det är på väg att bli ett väldigt, väldigt användbart samspelssystem. Sen kom ju GP. Vi experimenterade med alla möjliga. Jag var mycket inne på att man skulle ha ett lillfingerhål för att kunna under grundtonen som inledning. Och några sådana försök hemma. Men sådana bygger du... Det är den vanligaste pipan. Den vanligaste. De som vi gjorde klingar inte lika bra, men jag har några av den modellen hemma också. Och dubbelpipa. Med bordun, tror jag på. Min senaste som jag har börjat med, jobba med nu, det är en sån här. Där man kan spela på bägge sidor om pipan. Så man laborerar och du och Göran håller på med en massa. Ja, själva skivan blev ju liksom, alltså, allting genererade ju olika småprojekt och skivan blev ju verkligen en viktig del av det stora projektet musik i Högdalskolan. Det var dels så väckte vi liksom liv i ett gammalt instrument. Vi gjorde liksom en museal företeelse, ett museiföremål till en levande tradition i det att vi fick igång byggandet och spelandet. Och vi plockade russinen ur en fantastisk folkmusikskatt och spelade med två fantastiskt duktiga spel. And I think also with the pipe, some of you play recorder and flute. And the main difference, in my opinion, is that you use the tongue less on the pipe than you do in the recorder playing. You articulate a lot more with the tongue when you play a recorder. And here it's more with the air and with the fingers. So a lot of the sound, I think, is
coming by the use of the air. So a little bit like this to get the dance feeling. And now I accelerate. It's too much, but you know what I mean. Some fiddlers do it with the bow over a match, and it gets very boring after a while. And it can get very boring too with the pipe, but yeah, sometimes you can use it. And also this. Now I don't use the tongue at all, as you listen. Anything at all with it, and if you have two notes, two of the same note after each other, you can do. A little curl, a curl on a building, just like a curl. From a, and but it's one little expression called lickring, and lickring sounds like coming och lickre sig upp på något. Alltså like sneaking up behind. Yeah, sneaking up somewhere. It's almost like the sound of a goat. La la di do do. It's all in the singing also. La do la do. And the fiddler will never start directly on the tone. It's always coming from a little la di from under. La di do. You see? And so I've been adopting this style on the flute, and when I start on this tone, I never start directly. I always come from under. So here, the right pointing finger is actually the finger we use to make this licking up to the main tone. But some milliseconds after, we play this tone. And on this tone we have a fill. And then we do exactly the same thing with the same finger. And now the role is different. Now it's a trill on this tone. You see? Can you see the difference? See? Exactly the same finger, same movement. So, you can listen first. Thank you.
tar väldigt lite nu så här. Och sen att du skär neråt. Mm. Som sagt. Ja. Samma sak här. Men det var ju mycket lättare om man... Det här greppet tycker jag är jättebra när man ska skära den sidan. Okej. Okay. Mm. Då kan man trycka på med tummen och också trycka neråt. Mm. Ja, just det. Ja, men just det. Ja, vet inte. Men i alla fall så är det jättekul att det är så många som har kommit hit. Och det är ju lite speciellt i år, för det är 150 år sedan Olof Jönsson, eller Ole Jansa, föddes i Överberg utanför Sveg. Och det firar vi i år med 3 stycken konserter. Och vi har också pratat om hur länge vi har haft de här kurserna som är på morgon hemma hos mig. Och vi är ungefär 10 år, vi är lite osäkra på det. Så det kanske är, ja, får fundera på det. Men det har varit väldigt roligt genom de här åren. Och det har blivit mer och mer folk som kommer och vill spela pipa. Och den här första konserten då som ni ska få vara med om, då är det 2 fantastiska flöjtspelare som möts. Och det är alltså också 2 stycken som är lärare på de här kurserna. Och det är från Sverige och från Norge. Det är Kristin West och Steinar Hofstad. Thank you.
någon som är efter någon. Och det sträcker sig ganska långt tillbaka i tiden här. Och dansmusik har ju funnits i alla tider i alla samhällsklasser. Och jag som spelar mycket barockmusik också hittar ju ofta kopplingar mellan de här danslåtarna inom då de idag ganska olika genrerna. Så därför tänkte jag nu spela en Bach-korant för er som är en tretaktsdans ifrån 1700-talet. Just den här är inte tänkt att dansa till, tror jag. Men man kanske kan försöka, jag vet inte. Det är fritt fram om det går. En korant av Johann Sebastian Bach ur solopartita för flöjt i A-moll. Ja. För det ser inte så ut. Nej, det ser helt normalt ut. Men varför gör man som flöjt? Är det för att sjunga till? Jag har spurt ni på Filippinerna varför ni spelar på näsaflöjten. Och svaret är att den luften som kommer ut av näsa är närmare själen än den som kommer ut av näsa. Och söramerikanska indianer har en liknande grund för att spela på näsaflöjten, nämligen att näsa har inte sagt så många snygga ord. Polska efter Jonke Jonas.